Här i trädgården hoppas jag kunna sitta snart när det blir lite varmare. Man är ju då privilegierad att ha en sån här fin plats att kunna hänga i när man är i karantän. Och nu över till kvällens program. Det är så att vår första rapport kommer ifrån Gotland. Där har ju Lill-Marit Bugge och Örjan Wallert hamnat. Och idag handlar det om fornminnen. Ja, nu har vi hittat något gammalt här. Så då ska Örjan få berätta om det. Ja, det är ett stort stenröse här som heter Leisturoy på Gotland. Och ett av de större som är här. Det här är gammalt. Det här är liksom från 1800 före Kristus. Alltså äldre bronsålder. Och kanske fram till 1500 före Kristus. De staplade upp alla de här stenarna som något gravmonument över någon viking eller någon hövding. Alltså det här var ju före vikingatiden. Någon hövding naturligtvis som är begravd här. Och framför står några stiliga bautastenar. Som den här, alla Asterix och Obelix. Där står jag ner. Där står en, ja, och så står det en på andra sidan här också. Där står en som är lite mindre. Ja, då går vi upp och kollar. Ja. Det är verkligen pampigt. Ja. För det, Lill-Marit och Örjan. Och nu tar vi oss norrut upp mot Stockholmstrakten, närmare bestämt Rönninge. Och där hälsar Björn Adelli att man kan tycka att livet är satt i pausläge så här i coronatider. Men naturen får man inte stopp på. Man kan ju inte bara sitta inne när det är corona. Man måste ut och stärka sig lite. Och varför inte titta på lite vårtecken? Ja, här kämpar bladen på att försöka komma fram och är bara knoppar än så länge. Men precis som folkvagnen så är tussilagon först i diket. På tal om diken, visst är det härligt att se när isen ligger så här på kanterna i dikerna. Ja, då är våren snart här. Och för att inte tala när blåsippan är på gång. Då kan man ta sig både strumpor och skor. Ja, hemma vidare har buskarnas blad börjat komma fram. Det är ett härligt vårtecken. Och krokusen i gräsmattan. Jojo. Och inte bara den blå krokusen utan också en liten gul. För Folk-TV, Björn Adelli här. Och från Rönninge åker vi norrut till Hälsingland där Zombie-Bertas och Corona har saker för sig. Ja, nu är det Bertas igen här. Här, det är Zombie-Bertas och Corona-Bertas. Vi är i Ängra och vi har varit på lite olika ställen i Edsbyn, eller hur, Corona? Yes. Och folk flyr oss som att vi vore zombies. Så vi kommer bara, nej, hallå, så inte närmare nu, så vi bara, ja, men och vi är på väg upp till fjällen då, va? Och vi har stannat till oss mina polare och då bara, hallå, där räcker det, eller hur? Ja, Så att, vad heter det? Ja, och nu är vi i vad heter det? Där det brann i Hälsingland hos min polare Marco. Och Marco, han bara kikar ut vid gardinerna så här. Nej, men liksom, det är bra, Bertas. Det räcker nu. Du kommer från Stockholm och där är det liksom the plague. Eller hur, Corona? Yes. Ja. Så att, vad heter det? Vi tänkte jaga vidare, skrämma folk upp mot fjällvärlden. Skrämma skiten ur dem helt enkelt. Mm. Nej, men faktiskt, vi har varit på vandrarhemmet i Edsbyn. Nej, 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 Zombie-Bertas.
Och nu är vi hos Anders som bor vid Lavforsen. Det har brunnit eller brann, det var kris förut. Och han sa nej, så här. Och nu är vi hos Marco och hans fru Afse. Nej. Och där borta, där bor de riktigt troa. De bränner lite, ja, bränner lite så. En gång, de är rädda, står med hagelbössan där alltså. De tror att det är civilare som vill ha snutkaffe. Vi är alltså där det brann i Hälsingland. Och folk som, det brann upp skogen för och hemmarna och allting och liksom... det var ju ett slag för dem här och ett svårt för dem, men det är ett ännu hårdare slag det här med corona för deras verksamhet, om det är turism och framförallt turism då och andra näringar. Ja, tufft helt enkelt. Och nu kommer någon och jagar oss här. Ja. Ja, precis. Nej, men vi ska åka och gömma oss, eller hur, corona? Yes. Vi åker i karantän upp till det talar vi inte om. Men Lasse, håll dig inne. Det är liksom inte trevligare att åka här uppe och bli avvisad. Men man fattar ju folk. Men man känner sig som en halvzombie faktiskt. Det gör man. Och vi lämnar Hälsingland och med det är programmet slut för denna gång. Och som vanligt vill vi gärna att ni skickar in videos. Eller om ni har frågor och vill ha kontakt eller vill visa någonting eller vara med på något sätt här i programmet. Ha det gott. Vi syns på söndag.